Välkomna hem, hur känns det? Skitbra. Superstolta. Och under den här turneringen, vilket är ert personligen bästa minne? Jag tycker nog ändå kvartsfinalen mot USA. Den är riktigt mäktig. Och vi hade sånt delmål att gå vidare från kvarten och ja, det var så jäkla härligt att vinna den matchen. Varför det? Nej, men bara att slå USA är rätt gött alltså. Rätt gött. Vilket är ditt seger? Ja, förlåt. Ja. Mitt är nog mot Brasilien faktiskt, för att 70 000 någonting, så mycket skrikande fans. Jag har aldrig varit med om att det har blivit så tyst när ett lag har vunnit. Så att det var häftigt. Alltså, hur var reaktionerna från dem? Det är ändå hemmaplan. Och hur kändes det, eller hur upplevde ni det? Nej, men jag tycker ändå att Brasilien hela tiden har varit väldigt, väldigt, vi har varit väldigt omtyckta av brasilianerna, tycker jag. Märktes även på finalen liksom, vad är det för dag idag? I fredags, va? Att de höll på oss och Olivia har fixat rätt mycket fans under loppets gång. Så jag har varit väldigt... Hur då, måste jag fråga? Ja, nej, men alltså, när vi möter andra lag förutom Brasilien, då får man ju liksom få igång dem lite, och då får man ju deras, då hejar de på oss automatiskt. Olivia har mycket energi, så ja, det räcker. Men de liksom gillar oss svenskar. Men liksom så här, när vi vann mot Brasilien, då var det ju så här lite burop, men många som applåderade och gillar oss ändå. Så det är ju härligt. Men varför tror ni det har blivit så? Nej, jag vet inte. Vad kan det vara? Vi ser härliga ut, tror jag. Nej, men jag tror att det kanske också lite för Marta har varit en så bra representant för Sverige. Och på det sättet har kanske folk också liksom ett starkt, att man tycker om Sverige som land och så. Och vi är ganska snälla och givmilda, och vi ger mycket av oss själva. Ja, så alltså, alla är och tar bilder med alla efter matcherna. Och så. Det ger mycket. Och ni har ju avslutat den här jättestora turneringen nu. Vad händer nu? Tillbaks till verkligheten. Du ska till Lyon. Ja, jag ska börja mitt nya liv i Lyon. Olivia ska tillbaks till damallsvenskan och svenska cupen. Och ja, hela den biten. Konstgräs. Ja. Och regn och höst. Men först några dagar ledighet. Det har hon själv hittat på. Ja, jag har inte pratat med min tränare än. Men om du hör detta så vill Olivia ha några dagar ledigt. Och hur ska ni fira det här? Vi vet ju inte riktigt. Alltså, vi vet att vi ska till Kungsträdgården. Förhoppningsvis är det ju skitmycket folk. Det hoppas vi på. Sen så vet vi inte så mycket mer. Nej, vi ska äta lite och sen om vi... Några av oss har biljetter hemma ikväll, men det kanske blir att vi ställer in dem. Vi vet inte. Det visar sig. Det visar sig. Hörrni, tack så jättemycket och enormt grattis till OS-medaljen. Tack så hjärtligt. Tack.